Tjena allihopa och varmt välkommen till en ny video på min YouTube-kanal. Ja, nu hör jag att det skramlar till helt enkelt. Jag är på väldigt gott humör idag helt enkelt. Det är inte bra om man får se mig le och skratta i en video helt enkelt. Men, jag är väldigt spänd på detta. Jag har alltid velat testa den länge. Och, men, sen har jag luggit där så ska jag spela in videon. Sen har jag inte haft ork, jag har inte haft tid. Jag har varit jättemycket när jag jobbat och varit trött och sånt. Men nu, den här fredagkväll, så ska jag faktiskt spela in. Jag tror det är något USA-skt godiskoncept. Det heter Juicy Drop Shares. 8 raspberry share och en sån här penna. Vad jag nu funderar på, eller vad jag nu tror att det ska vara en sån här med penna med fyllning i. Och sen ska man väl fylla i de här hålen där, men i dem helt enkelt. Så, men vi säger helt enkelt. Lite spännande koncept detta helt enkelt. Faktiskt. Den blev mer irriterad. Jag hade sån här nu. Jag ska vara åt den här då. Jag kan göra den här. Åh, det ser ut som vanlig bläckpenna. Eller sån här penna han skriver med. Vad kul. Oj! Hoppsan, den kom ut lite grann här. Ja, det var surt. Men vi tar väl sån här, tänker jag. Jo, det är helt. Det är slimet och det är slimet och det är slimet. Jaha. Så här. Och ska man göra någonting med det, men ska man inte alls göra. Om man ska ta den här pennan här så kan man spräta på detta här. Som det säger. Nej, jag tar så här mycket så. Så. Vika så här. Det är så bra den. Nej, det är som tuggummi. Den smakar med strawberry. Det här är den. Jag tar lite utan det här. Det här. Den var sur. Och klipprigt och klidigt klabbigt var det. Så satt paketen en gång. Men låt mig presentera Juicy Drop. Så hörs vi och syns vi, tänker jag, i nästa video. Tänk att jag ska göra en betygssättning kanske. För att, kan vi inte glömma kanske också. Från 0 till 10. Det här var första gången jag testade detta. Så kan ändå få en om man tänker surhet först. Så en klar 8. Eller 8-9 på det här. Nej, men kanske en 8 på det här, den här. Sen tog mig också lite surt. Kan man få en 3 helt enkelt. Det var lite surt. Helheten kan vi få en. Slutbetydet kan vi få en. Ja, men 7-10 helt enkelt då faktiskt. Så ändå helt okej, okay, god faktiskt. Jag skulle kunna köpa det igen kanske. Men jag skulle kunna köpa det varje gång. Men kanske någon gång då och då helt enkelt. Men en 7-10 helt enkelt. Ni får också inte glömma skriva om ni har testat detta helt enkelt. Det är gud vad Apple, han kör massa Apple-traktorer idag helt enkelt. Kanske bara när jag kollar på handbollen nu under de här 2 timmarna. Han släcker på min comment på kanske 50-60 Apple-traktorer, vet jag inte, det är säkert samma. Men så att jag har sett redan många samma också, men hon kan ha en 50-60 på 2 timmar. De ligger och kör hela tiden, det är helt sjukt helt enkelt, men ja. Kan man fråga, just om du har du just EPA? Får du jättegärna skriva en kommentar för det också. Det är kul också, många som har kollat på min video som har EPA-traktor här helt enkelt. Jag vet att det är några som följer här som bor i samma by som jag också gör, som har EPA. Så att, ja, men, Så att ni får ha det bra och ha en trevlig helg där ute i världen.
Och om ni blir inspiration av det här, så spring jättegärna och köpa ljuset. Jag lovar helt enkelt. Så ni gillar det helt enkelt. Så får inte glömma att like, kommentera, prenumerera, subscribe på min YouTube-kanal. Och så skriva på topp en liten sak till bara helt enkelt. Så får ni inte också att gå in och prenumerera på Alexander Storm på YouTube helt enkelt. Så han når många prenumeranter och så han kan köra stream på YouTube faktiskt. För det skulle vara väldigt kul för honom om han når de här 50 prenumeranterna så han kan köra stream på YouTube helt enkelt. Men jag tror hans mål är mer än 50 helt enkelt. Jag tror han men på några hundra helt enkelt. Om man får lov att bestämma kanske han. Så han har läckt ut en video då helt enkelt där han testar Snickersglass. Så ni får jättegärna gå in och kolla på hans där kanal. Alexander Storm. Han la på 27 prenumeranter nu här när jag kollade sist. Så, men ni ser hans kanal helt enkelt. Så får ni jättegärna prenumerera på hans kanal så tror jag han blir uppskattad faktiskt om det faktiskt. Så, yes. Men det här var allt för min lilla video. Glöm att likea, kommentera, prenumerera, subscribe på kanalen. Så hörs vi ses på nästa video. Ciao.